Den här berättelsen handlar om Lars Magnus Tingsten, hans barn och mest kända barnbarn. Men vi tar det från början. Äldste stamfader är bonden Måns Nilsson som dog 1789 och vars son korporal Peter Monson 1791 antog släktnamnet Tingsten då han blev soldat nummer 10 på Tingstad i Edhult. Lars Magnus Tingsten som blev sergeant vid Andra Livegrenadier-regimentet föddes 1830 i Hornsved och gifte sig 25 år gammal med Maria Charlotta Dyrling. Det var ett giftermål som hennes släktingar ansåg vara mässallians. Lars Magnus skulle alltså ha gift sig med Maria för att komma upp sig socialt och släkten Dyrling gjorde henne därför arvslös. Familjen Dyrling ansågs tillhöra Vasäten och det finns med i en stor och dyr släktbok som Lars Magnus investerade i trots sin i övrigt mycket ekonomiska hållning. Lars Magnus och Maria som bodde i Himmelstorp fick fem barn. Sonen Gustav född 1856 blev sjökapten. Även sonen Rudolf som föddes 1865 ägnade sitt liv åt sjön. Han bosatte sig i Norge och blev styrman. Lars född 1857 blev general och krigsminister i Arvid Lindmans regering. Dottern Lotta, eller Lotten som hon kallades, föddes 1859. Och Lars Magnus och Marias yngste son Carl, född 1863, blev gatudirektör i Stockholm. Och genom honom blev Lars Magnus och Maria farfar och farmor till chefredaktören och nationalekonomen Herbert Tingsten. I de memoarer under titeln Ungdomsår som Herbert Tingsten skrev står det att läsa mer om bland annat släkten i Ingatorp.